Varje år, endast i Europa, slängs 125 kilogram papper per person och år. Detta innebär 255 miljoner träd som huggs ner per år helt i onödan, bara i Europa. För att förhindra denna hemska miljöpåverkan så har vi utvecklat produkten Re-Ink, som med hjälp av en revolutionerande teknik kan återanvända både bläck och papper. Jag är väldigt nöjd med den eftersom den ger en mer autentisk känsla om man jämför med rit- eller pekplattor. För varje Re-Ink-platta som du säljer kommer vi skänka ett träd till behövande områden. Köp idag och få en biladdare på köpet.